Alltså, vet du vem jag köpte det av? Vem då? Alltså, Saras fucking brorsa. Vi ska på fest. Ja, vad kul. Tjejer, vänta! Fortsätt gå in bara. Ingen känner mig bara så himla ensam. Har du gått att bli fattiga då? Vi har inte råd att betala tillbaka alla skulder. Alltså han är en jävla idiot. Du har varit min bästa vän. Jag kommer alltid sakna dig. Vet du vem som sköt? Nej. Du gillar honom, eller hur? Jag har känslor för Sara. Det är därför hon lämnar. För att du är så äcklig, Frank.